Ta det lugnt. Ta det lugnt. Det blev jävligt fel sista gången. Jag vet det. Steinbolt också. Steinbolt har ju en stor del av den här segern där, kan jag säga. Ja, då har vi här. Då har vi här. Kommer han kvar. Ja, nu Steinbolt. Fel plats, fel till. Oh, nej! Så du Steinbolt, han duckade och sparken ifrån Aguilar och träffar Hank Havoc. Rakt i pannan. Nej, men... Ja, Aguilar, han... Ja, såklart han ber om ursäkt. Fram med näven. Havoc, ska han ta den? Ja, han tar den, Havoc. Ja, det är en riktig sportsman i alla fall. Hank Havoc, skönt att se. Näven! Stunner! Och en stomper. Stannar och stomper, men Havoc, vad är... Jag har varit under väldigt mycket press. Och det är oförlåtligt egentligen, jag vet det, men... Kan vi inte bara för gammal vänskaps skull stryka ett streck över det här? Very well, Johan. Very well. Ja, jag fattar att du är arg, men... Men bara... Vi har varit polare så länge. Kom igen. Vi kan väl, låta udda vara jämnt. Va? Kom igen. Bra.